10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Lycka till där ute. Ta det försiktigt. Och mellangruppen står kvar. Vi kommer att släppa snöret här också. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lycka till där ute. Ta det försiktigt. Ta hand om varandra.
det brant. Oj ja. Kvar då.
tar emot Andreas Strandfors. Aj, aj, aj.